missade svenskan igen. Bengtsson är skitsur på dig. Jag sa att du var tandläkaren. Hur går det med mensvärk? Vad ska du veta? Fan, måste ni säga att jag har mens varenda gång eller? Har ni ingen fantasi? Lite huvudvärk, influensa. Träningsvärk kanske? Ja, men vad som helst. Jag vill inte att Bengtsson ska ringa morsan in. Men gå i skolan då för fan. Vi försöker bara hjälpa dig så kommer du hit och klagar. Jag vet, förlåt. Håll fast vid mensen, det är okej. Och jag ska skärpa mig. Stink idag. Idag har jag inte tid med skolan. Jag har en dejt. Tack. På lås du. Vad som fan? Du kanske är en människa ändå. Hej, Hanna Andersson. Hej, Jens Norslin. Jag funderade på ditt efternamn, Andersson. Är du dansk? Mm, halvdansk. Och 3/8 skåning från Stockholm och 1/8 rysk jude. Låter spännande. Det är inte spännande alls, men jag har en bestemor i Köpenhamn. Det är bra. Jag gillar Köpenhamn. Jag med. Lyssna på det, jag ska höra något bra. Mm. 18 is a terrible age. And while I walked around with the conviction that I was somehow more grown up than my classmates, the truth was that I had merely found a different way of being young. Mm, jag är bara 17, men det är också för jävligt. Men det var bra det där. A different way of being young. Oh, det är nog vad jag försöker uppfinna också. Det skulle vara så skönt att slippa allt det där som är till. Prylar, ytlighet, skolan, sex. Det låter som om du borde gå i kloster. Jag har funderat på det. Varsågod. Gå klädd i linneklänning och vara helt tyst eller föra stillsamma samtal. Och skriva dikter på kvällarna. Ja, jag skulle kunna leva så. Fast man måste väl tro på Gud för att få komma in. Ja, det måste man nog. Och så är det en sak till också. Det vore lite för enkelt. Lite för mycket ego. Som att ligga kvar och fisa i sängen. Men vi har ett ansvar, det tycker jag. Inte bara för oss själva, utan vi måste försöka göra något. Förändra, påverka. Leva i världen. Fint att träffa dig igen. Ja. Hoppas att vi ses igen. Förresten, jag brukar gå hit på torsdags eftermiddagen också. Efter jobbet.